Hey, jag heter Nick Ogrian. Jag ska gå igenom, tänkte jag, mitt mål är att jag ska gå igenom hela boken av Matematik 5000 1A röd. Så om du läser Matte 1A och använder den röda varianten av boken, så häng med i den här då, genomgångar. Tänker att lösa alla uppgifter, även de som är enkla uppgifter. Så jag ska försöka lösa dem och förklara lite hur man ska tänka. Så att om ni förstår inte, kanske ni kan lösa de uppgifterna, men kanske förstår inte hur man tänker. Så kanske ni kan lära er ändå. Och de svåra uppgifterna, jag hoppas att jag kan hjälpa till även för dem. Det här är kursintroduktion. Jag ska säga att de genomgångar som jag kommer att använda, så det är inte djupgående. Det blir bara vad som finns i er bok, väldigt enkelt. Och korta genomgångar, tänkte jag. Och jag hoppas att ni har tid att titta. Och sen den här kursintroduktion och i boken finns 7 kapitel. Första kapitel är att arbeta med tal. Det andra kapitel är procent och sen sannolikhetslära och statistik i kapitel 3. Ekvationer och formler i kapitel 4 och sen byter ni en annan variant. Det är det geometri och sen linjära och exponentiella modeller. Egentligen dessa kapitel 1 och 2, handlar om tal i sin enkelhet eller i sin helhet. Även 3, så procent och sannolikhetslära och statistik, sannolikhetslära, särskilt sannolikhetslära, de är nästan relaterade med varandra. Så i kapitel 1 finns också bråktal, så det är nästan relaterat även i procent. Kapitel 4 och 6 handlar mest om algebra, därför det är ekvationer och formler, linjära och exponentiella modeller. Och kapitel 5 är geometri, så lite mer om geometriska figurer, area, volym. Och om krets då. Kapitel 7 hinner jag inte med mina elever ibland, så det här är fördjupning. Vill du läsa 2A eller 2C? Jag tror att ni kan hoppa till 2C om ni vill, eller 2A. Om ni kommer att läsa den i andra året då, så det är lika bra att gå igenom även fördjupningskapitel. Så välkommen. Jag ska använda boken Matematik 5000 1A röd. Välkommen tillbaka då.